Hej och välkomna till avsnitt 4 då av denna gamervideo om vampyren Luna. Och jag tänkte att vi skulle dra igång här direkt, så ni kör igång. Och nu, precis nu är ni med mig från båda vinklarna. Och vi började med att hon mådde ganska dåligt förra gången. Så hon behöver byta någon, hon behöver umgänge, och hon behöver kul. Jag får se här om vi hittar någon vampyr. Jag menar ovampyr. En mänsklig sim menar jag. Oh. Oh my god. Se här. Hon är ingen vampyr, tror jag inte. Oh my god. Jaha, det var så man gjorde. Tillåt att dricka djupt. Skynda dig. Sen tycker jag hon får faktiskt byta om till sin ljusa form. Men vad fan? Förlåt. Varför gjorde hon inte det där nu då? Hon behövde verkligen dricka djupt. Och så tog hon inte chansen. Jag borde aldrig lämnat den där simmen. Se här. Jag tog den vägen nu då? Gick hon bara. Åh. Så här. Och den här är självklart också vampyr, det tror jag redan att kolla. Japp. Okej. Okay. Får se om vi ser några här som inte är vampyrer då. Om man gör lite så. Sen har sett hon sig och läser, det var ju bra, men... Han. Men det nu är... Nej, också vampyr. Det är typ bara vampyrer i den här världen. Eller det är inte så konstigt. Men vilken människa vill bo i den här världen egentligen? Men hon behöver verkligen dricka från någon. Jag tror han också är vampyr, men... Nej, han var mänsklig. Drick djupt, skynda dig. Ja, nu väntar han på henne. Så, får vi se. Nu skyndar dig. Nu kommer hon snart. Hon måste byta om sen. Men först ska hon bara dricka. Jag har fortfarande inte ställt in att hon dricker, att hon flyger. Nåja. Ja, hej då. Ses sen. Ja, det gör vi. Okej, jag gick inte. Hon får försöka igen. Om hon kan. Men hon försöker igen. Perfekt. Så. Det var bra. Det är nästan som hon... Oj, hon var verkligen duktig. Fast hon kan dricka väldigt mycket, för hon behöver verkligen... Oj, hon fick vampyrenergi, vad bra. Det är nästan som hon behöver hitta en sin till, för hon var så jävla törstig.
Men se här. Se här. Men jag blir galen på den här. Se här. Ja, okej. Okay. Om vi hittar en sim till här vore det jättebra, fast hon klarar sig så länge så hon kanske ska fokusera mer på att ha kul. Kul, och sen behöver hon umgänge, men kul är mest akut just nu. Vi får spela inspirerande låt. Får du göra? Och jag ska bara kolla min vanliga kontroll att ni är med. Japp, det är ni. Så nu får du gå och spela inspirerande låt, och sen måste jag verkligen ställa... vänta. Eller ja, gå och spela inspirerande låt. Skynda dig. Run. Bra. Och nu ska jag klicka på henne så hon ställer in det här. Pyr, åk alltid som fladdermus. Perfekt. Eller jag ställer in det nu direkt så får hon fortsätta spela sen. Bra. Så, nu är det inställt. Eller man kan ju faktiskt få kula böcker också. Vi kan läsa den här sen. Så går det lite mer kul. Tror jag. Lite vampyrkunskap och lite kul samtidigt. Det är bra. Och hon har lite mer färdigheter. Så hon kan... Ska hon vara... övernaturlig... vampyrskapare kan hon vara. Perfekt. Okej. Okay. Du får snabbare kul än något annat, men... Okej, okay, hon går upp och gör sitt skolprojekt. Det blir jättebra. Fast nu gör hon ändå inte det, så... Då kan du faktiskt fortsätta spela. Du får faktiskt ta och fortsätta spela. Sen får du göra dina läxor direkt efter det här. När ska du börja jobba då? 16. Okej, nu har hon i alla fall kul. Då behöver hon umgänge och ta ett bad. Ja, hon får väl ta ett bad och sen får hon göra sina skolprojekt. Japp. Jag får se om det fungerar att hon flyger hit nu. Se. Eller går hon hit? Jag tror hon går hit. Japp, det gör hon. Ah, ja, hon kan flyga hit i alla fall nu. Nu är hon törstig igen. Vi kan arbeta på det här noggrant. Och så kan du faktiskt ta och göra mina läxor. Nu flyger hon dit. Och nu är hon naken. Nu är hon påklädd. Bra, nu ser jag här. Japp, och vad hon har tråkigt. Eller hon behöver umgänge verkligen. Så jag har redan spelat in i 9 minuter verkligen, men... Det är som det, kan vi skynda dig lite. Är det något mer hon behöver? Nej, det är bara umgänge. Hon kan få umgänge
Hur kan han ha gjort klart den här? Jaha, okej. Okay. Hon kanske... Ja, jag gör att hon får spela lite på sin fiol. För hon verkar behöva det. Spela på din fiol får du göra. Och sen... Undrar om man kan sälja den här. Det skulle vara bra om den var värd lite. Mycket fåna för den. Det var inte värt det faktiskt. Du kan bjuda hit här fladd faktiskt. Om det går. Du kan bjuda hit här fladd. Om han inte sover. Vilket han verkligen kan göra eftersom det håller på att bli morgon. Nick Elnashunik. Rob Lakarzum. The humble Steve. Go on the shelf. Jag kommer över strax. Vad bra. Direkt med det. Vad bra. Kan du be honom. Oh my god, är du törst igen? Du kan krama honom. Du kan krama honom. Visa upp krafter. Nej, ska hon sticka till gymnasiet nu? Eller? Nej, snart. Snart ska hon sticka dit. Alltså, det händer så mycket att man inte hinner med. Vänlig. Nej, okej. Okay, inte där. Vi kan fråga om dagen faktiskt. Kan du göra? Och så kan du... Okej, du kan göra det här. Sen får du faktiskt ta och byta någon sim. Det är mer simmar här på dagen. Vi ser om det är några simmar. Här. Ser ganska ödsligt ut tyvärr. Men de flesta simmar som går ut på dagen i alla fall. Vad heter det? Människor. Men vi får se om det finns några människor här. Undrar man kan flytta in några simmar här bara. Se här. Nej, det går inte. Jo, det går för man kan ju ansluta. Anslut. Se, jag gör bara det. Det skulle, jag vet inte om det här räknas som fusk, men jag tror inte det gör det. Så då kan jag flytta in några simmar där. Och då finns det mer simmar. Här. Jag flyttar bara in vem som helst tycker jag. Eller vilka som helst. Man kan dricka från dem. Lite jävla tänkt, men så ser jag här. Storlek. Kan man välja storlek? Ja, bra. Så här. Ja, men den. Den tar vi. Jag tar upp den, så får vi lite mer simmar. Ja, nu blir det väldigt mycket sånt. Så. Bra. Nu går väl de ut. Någon gång. När de går ut så... Eller... Ja, hon... Behöver mer umgänge förresten. Nej, hon behöver inte mer umgänge. Så hon kan återbesöka den här istället.
Man kan åka och besöka dem och dricka lite från dem. Det tyckte jag var en jättebra idé. Och så hoppas jag inte de jag flyttade in var vampyrer bara, men jag tror inte det. Jag glömde kolla det. Värme. Hon behöver snart åka hem. Men då skynda dig och byta henne istället. Riktigt. Kan du skynda dig? Skynda dig innan du svälter. Och innan du dör. Åh nej. Det här är inte så bra. Vi får lite vampyren så gör vi det här i alla fall. Så jag är fel. Sen får du åka direkt hem. Okej. Okay. Eller nej, sen får du faktiskt ta och gå. Har vi alltid välkommen? Jag vet inte. Ja, det har vi. Jag var så rädd att hon brinner upp. Jag skulle ta lite här när hon... Åh nej! Skynda dig! Kan du inte gå in? Åh nej! Okej, du behöver... Hur gör man för att åka hem nu då? Inte dit. Okej, vänta. Åk bara. Hoppas att det fungerar. Innan hon dör. Kan du skynda dig? Alltså jag måste skaffa solassistent till henne. Det här är inte bra. Okej. Okay. Jag tror hon klarar sig. Hoppas verkligen hon gör det. Jag vill inte döda min egen vampyrsim. Okej, vänta. Jag pausar för att hon ska kunna... Du skyndar dig hit bara. Tack. Innan du dör. Jag skyndar dig bara. Perfekt. Du behöver mörk meditation behöver du. Sen behöver du nog vila, tror jag. Ja, nu mår det i alla fall bättre. Nu brann inte upp. Vad är det? Skola, just det. Ja, du får väl... Hur gör man? Hur går man hit? Vänta. Du får väl gå hit. Du får skynda dig att göra det då. Skynda dig att gå till skolan. Jag vet. Tråkigt. Och så kan du... Alltså jag längtar tills hon... jag längtar faktiskt tills hon blir vuxen och slipper skolan i alla fall. Eller ungdomar behöver inte gå i skolan. Läs. Okej. Okay.
Oj, jag är en tjuv. Oh my god, jag har inte tid. Gå hit. Jag kan gå och sätta det här. Du behöver ändå beställa andra saker, så gå och sätt det här. Gör det. Så kan du... Jag är väldigt spänd. Du är sjuk och väldigt spänd, okej? Okay? Eller är du sjuk? Ja, du är sjuk. Du kan gå... Jag visste... Okej, okay, alla singlar kan bli sjuka. Jag visste inte att vampyrer kunde det. Du får köpa lite medicin då. Och så får du köpa... Jag tänkte att vi ska beställa om det går ekmoplasmafrön. Eller något. Om det går. Hushåll. Nej, vampyr ska det väl vara. Vampyr. Okej, okay, det finns inte. Eller det går inte just nu. Så hon får väl dricka sin... Nej, inte placera värd. Du får ta medicin, får du göra. Och sen får du faktiskt ta och... Ja, du behöver kul. Okej, nej. Du får väl titta på något då. Du får väl titta på något, kan du göra det? Kan du titta på TV? Får i alla fall lite mer kul. Och sen är du väldigt spänd, så jag känner mig att du ska ta en avslappnande... Ta ett bubbelbad, det blir jättebra. Och nu behöver du umgänge också. Och din arbetsdag börjar snart. Okej, okay. Du kan faktiskt få umgänge, men törst. Oh my god. Jag hinner inte med här, men din arbetsdag börjar jättesnart. Jag tänker mig bara att du ska dricka från en sim. Om det går. Japp. Så jag inte svälter. Nähä. Nu är jag försenad till arbetet också. Åh. Jag klarar inte av sådana här simmar som inte gör som jag vill. Och så han är inte vampyr, det vet jag. Så vi kan dricka från honom. Och sen måste du gå till arbetet, hörru. Kan du göra det? Okej, nej. Nej, du får gå till jobbet. Du får gå till jobbet först. Du har tänkt att... Okej, varför går du inte till jobbet? Skynda dig. Du får gå till jobbet. Bra. Ska du jobba hårt? Ja, är hemma. Men du fick ju inga pengar. Ja, okej. Vad konstigt det här var. Ja, du får väl dricka lite då. Kan du skynda dig? Jag fattar inte riktigt. Har du missat hela sin arbetsdag eller? Men skynda... Åh! Alltså, jag blir galen på henne. Helt galen.
Nej. Här. Fast hon. Just det, hon var vampyr. Oh my god. Här då. Åh. Oh. Hon är i alla fall inte vampyr. Så mycket vet jag. Hon dricker gift från henne då. Men du gör det. Nej. Hon är visst inte. Han då? Nej. Alltså alla som har dricker från försvinner liksom. Då måste du skynda dig. Äntligen. Bra. Så. Och du behöver kul och du behöver umgänge. Men du har i alla fall släckt din törst. Det var ju bra. För den delen. Vad är mest akut? Vet inte. Är det? Ja. Jag tänkte med att hon ska spela istället. På sin fiol. Nu var hon relativt bra i alla fall. Du kan spela någon låt. Och sen kan du bjuda över fladd i fladd. Alltså. Åh. Hur mycket ska du. Åh. Kan du inte. Spela någon låt istället. Spela. Att hon ska bjuda över någon. Bjuda över fladd, tycker jag. Ska göra. Fladd kom över. Fladd är redan här, okej. Okay. Konstigt. Eller han kommer väl snart då. Eller om man redan här kanske hon kan ropa på honom. Se. Kan hon småprata. Eller så är det något fel. Och så kan du. Så du fick upp lite umgänge av det antar jag. Får se här. Ja du. Eller fick du det? Oh. Här. Ja det fick du. Så vi kan faktiskt ta och söka lite vampyrhemligheter nu. Sök. Sök vampyrhemligheter. Skynda dig. Bra. Japp, bra. Har du läst ut den där boken förresten? Om du har det. Se. Jag kan öppna boklan. Får vi se här. Om du kan läsa den. Du kan läsa den. Kan du göra. Och jag vet, jag har snart spelat en halvtimme. Men jag vill bara att hon ska läsa det här. Nej. Alltså hon gör inte som jag vill att hon ska göra. Men nu har jag. Nej, inte än. Vad är boken nu då? Jag har lagt in din galning. Åh. Jaha, du har kanske lagt tillbaka den. Får se. Där läs. Du får läsa den. Du behöver läsa den. Huh.
Ja, där. Och sen när du har läst den igen. Ja, okej. Japp, nu har jag spelat en halvtimme. Så vi avslutar det här avsnittet. Så jag ska bara spara, så avslutar vi det här avsnittet. Så vi ses, hej hej!